vi har gjort en film som heter Från djupet av mitt hjärta. Det har varit en ganska lång process som påbörjades 2010. Nu den 8 maj 2015 så kommer vi gå upp på utvalda biografer i Sverige. Och vi är enormt glada och stolta och väldigt ödmjuka inför detta faktum. Och det känns väldigt stort. Fantastiskt stort, vilket är kul, för att Från djupet är en ganska liten film, i alla fall rent produktionsmässigt. Men det är så stor på alla andra håll och kanter. Det är stor dramatik, det är stora känslor, det är episk musik och fonden mot vilket allting utspelar sig, det vill säga naturen. Den är magnifik och just därför så tycker vi faktiskt att man ska se den så mäktigt och maffigt som möjligt, vilket ju är på bio där som bekant all film är som allra bäst. Definitivt. Så se till att gå och se den här filmen på bio, för det är där ni kommer få den maximala upplevelsen, för det är så den är uttänkt. Så att jag hoppas verkligen att vi ses där. Är man lite osäker kan man alltid spana in trailern i förväg på YouTube eller Vimeo. Eller like oss på Facebook. Så se till att stöd svensk indiefilm. Definitivt. Så ses vi i biomörket, hoppas jag. Ha det gött. Tja.